Hej! Idag ska jag sminka mig. Och först, jag är ingen makeupartist eller så. Det är bara intresse. För det andra, jag försökte göra det här men det blev fel så jag måste göra om det. Så då har jag glitter i hela ansiktet och glitter på hela golvet. Och ja. Men så jag ska typ göra någonting blått så här vid ögonen. Blå contour och blå läppar. Ja. I princip lite glitter antar jag. Nu ska jag täcka mina ögonbryn. Jag börjar med att täcka mina ögonbryn. Okej, nu så tar jag en spoolie och bara borstar upp den så här. Jag snurrar den samtidigt som jag drar upp. Oh god. Och när jag har gjort så tar jag bara ett lager till innan det torkar. Kan du sluta sjunga? Låta det torka. Eller så att det blir lite blött kvar. Blött. Så det är typ fuktigt antar jag. Och så tar jag och trycker. Man hör er i bakgrunden lite. Va? Vad sa du? Can I have whatever I want? Okej, så det jag gör nu är basically att jag typ tar lite puder på så att jag kan se liksom vad det behövs mer lim. Och nu har jag skulle säga att jag är färdig med att täcka mina ögonbryn. Så jag har tänkt att sätta foundation på hela ansiktet. Nu tar jag min Dirty Ass Beauty Blender. För 2 år sedan så började jag sminka mig till skolan. Och då gjorde jag typ bara ögonbryn och mascara och typ försökte contour. Men ja, mina föräldrar ville inte riktigt det då. Men de är okej med det nu antar jag. Men nu, alltså den senaste typ 3 veckorna, nej mer. Ja men de senaste veckorna så har jag liksom börjat göra lite med mitt smink. Alltså jag försöker göra det lite olika varje dag så att jag inte liksom, jag har börjat göra ögonskugga i färger jag inte liksom trodde jag skulle göra. Sätta så här rhinestones på under ögonen och sånt. Mina ögonbryn har jag börjat göra annorlunda och sånt. Och jag har börjat göra fräknar och grejer. Vilket, alltså jag tycker ju det är kul. Men det är inte någonting jag gör varje dag för det skulle jag inte orka. Kanske inte världsbäst men jag får vara så. Så nu tar jag en bara vanlig typ liten borste antar jag. Eller det är en ögonskuggsborste. Och så använder jag en palett. Sådär ska man inte göra. Så då tar jag den blåa här i. Så då börjar jag med att ta lite, bara jättelite. Så då tar jag den på ögonlocket. Och sen så tar jag lite under ögat. Och sen så nu börjar jag gå upp lite. Upp till där mitt ögonbryn brukar vara då, ungefär. Sen så har jag en jättestor palett som jag inte kan. Den är inte jättebra men den har många färger. Och då finns det massa olika blåa. Så tar jag en mörkare blå den jag använder nu. Och tar den lite mer alltså, i ögongloben. En ganska ljusblå. Och sen så drar jag ut det lite uppåt, utåt antar jag. Ja.
lite nöjd med det. Oh my god, jag har inte koll på någon. Titta, fick jag lite borta. Men nu har jag fått lite av det jag vill ha, i princip. Så då kommer jag bara göra andra ögat och sen kommer jag tillbaka. Okej, nu har jag gjort båda ögonen. Tar jag samma lilla ögonskuggsborst. Och så tar jag en ganska ljus blå. Och sen så tar jag det på tippen av näsan, alltså typ runt så här, den högsta punkten av näsan på toppen. Bara kör lite så här. Sen ska vi highlighta där nästan. Dra upp det lite. Och sen så lite ner här vid näsan. Så nu ser det ut som vi är något slags djur. Och så nu så tar jag en sån här bort. Alltså den är egentligen till naglar, men det är jättebra om man vill ha highlighter på så här jättesmå ställen. Och då så finns det en blå tintad highlighter här. Och då är den. Bland annat med det vita lite. Och så tar jag det på tippen av näsan. En generös mängd. Och sen så då har jag mest på topptippen av näsan. Och då kör jag lite på näsryggen. Så. Och sen så bara, för att det inte ska bli så mycket, så bara upp det här lite. Och det jag kommer göra nu är att, om man kollar, här är mina ögonbryn egentligen. Och det är liksom rätt så en hög punkt. Så då tar jag och sätter en highlight där. För att jag vill att det ska liksom hoppa lite. Och då så det skymmer lite bort från hur dåligt täckt mitt ögonbryn är. Okej, så nu där jag har fokuserat det är hakan. Sen lite på armbågen. Näsan, näsryggen, vid ögonbrynet och vid... Vad heter det? Vad heter det? De benen här. Inte käkben. Kindbenen. Där har jag tagit mycket. Så det jag kommer göra nu är att ta ett blått läppstift. Det är mörkblått så jag tar inte jättemycket, men det är så här liquid lipstick. Men så jag följer i princip den naturliga form. Så ner det här. Två stycken där och sen så ett par silvriga på varje typ ögonbryn. Så det sista jag ska göra nu är mascara. Och då så snurrar jag den. Man ska inte pumpa den för då kommer det in luft och så torkar den ut snabbare. Så jag skruvar den och bara... mascara. Så jag ska bara sätta på min näspiercing. Så det sista jag gör är att ta lite setting spray. Så där
färdiga produkten antar jag. Men ja. Så jag ser lite ut som en alien, men alltså det är väl trendigt antar jag. Tack så mycket för tittandet. Bye! When I realize always we were mean.